sen uppsnitt så dansar jag. Den är så tang att du må gå och stiga. Lända ut. Och på väggen hänger tjockt med bilder av folk som har gått ner. Nej, jag har inte måste säga det. Får man inte se det. Så har källor ute på mig. Det har varit hård. Låt sig kassa det bara en gång. Står det på rummet så kommer en du. Eller rummet. På den står det med en hård. Hver fredag. Og på søndag skal det være konfirmasjon. Fru kan redde seg, gi klar beskjed på søndag klokken 12. Vil du ikke se en dråpe blod? Men jeg har ingen som sitter og har en gang. For det hans vin, det hans dame og hans gang. Han en charmør og hans like finnes ikke. Det er bra. Alt og alle i den kjelleren er hans. På den traditionella måten. Så får en hund och lappar och hålla käften. Men så fredagar hur man gör. Man håller sin källare ut på klagelig. Ja, jag är inte som därför. Jag är för dig som inte klarar att stå distansen. Dig kan inte vara medlemmar. Resistansen, halleluja.